där borta. Ja, puls 188.
kunna köra ner. Här ska jag ta mark. Thank you.
Pulsen på 174 innan backen. Pulsen på 187. I kontroll. 188. Och så till sist. Nummer 200. Före Julia Dahl på Helsingborgs SOK. 38, 48 ungefär. 5 kilometer. 370 meter. Även i denna klassen har vi. Vi får en liten. Vi får se hur långt tid räcker. Tack. Ja, 40 minuter så är det.